Liias och från Project Playground Sofia Hellqvist och Frida Vesterberg. Hjärtligt välkomna ikväll. För 15 år sedan så startade jag min resa med Makeup Store. Och idag, 15 år senare, så står jag här framför er. För ett år sedan så började vi planera själva den här visningen. Och jag har jobbat med ett designteam som har kreerat själva visningen vi ska få se ikväll. Vad vi vill visa ikväll, som vår look handlar om, Showgirl, är kvinnan på scen under alla dessa dekader som vi fått njuta av. Men på scen här framför mig så har jag två andra kvinnor som gjort sin resa, Sofia och Frida. Kan inte ni berätta lite grann om Project Playground som vi har fått äran till att jobba med? Ja, hej allihopa. För det första så vill vi bara börja med att tacka Makeup Store för den här kampanjen som ni har gjort för oss. Det betyder otroligt mycket för oss. Project Playground startade för ungefär ett år sedan. Och under den här resans gång så har vi ökat våra medlemmar från ungefär 50 till 70 medlemmar i veckan till idag har vi ungefär 300 barn i veckan som deltar i våra aktiviteter. Vi har 14 anställda och vi utför våra aktiviteter i en kåkstad utanför Kapstaden i Sydafrika. Nu jobbar ni med barn och så var ni också med och skapade den här läppglansen. Det kanske man inte gör varje dag. Hur kändes det och hur kom ni fram till den färgen? Jag kan svara på den också. Det var ju också en ny grej för oss. Vi har ju ingen erfarenhet av läppglans och smink överhuvudtaget. Så det var en jätterolig sak att få vara del av. Och hur vi tänkte lite när vi tog fram det här läppglanset var att ni finns ju i 25 länder över hela världen. Så vad vi ville göra då var att ta fram ett läppglans som kunde passa alla människor i alla olika delar av världen. Så vi tänkte på färg och vi tänkte på att det skulle passa gula, lila, svarta, vita, alla olika. Så. Ska jag gärna vilja lämna fram den här checken som är på hela 500 000 kronor. Varsågoda. Ska du hålla den så får du hålla mikrofonen. Nu tror jag att många här är lite nyfikna på att veta vad ni ska göra med de här pengarna. Först och främst vill jag ännu en gång tacka Makeup Store, Mika och alla ni involverade från butiksanställda till alla ni som har bidragit och köpt det här läppglanset. Det är helt enormt för oss. Det går inte att förklara med ord. Det här gör otroligt mycket. Och vad vi först och främst kommer att prioritera med den här halva miljonen, det är helt otroligt, är att utveckla och expandera ytterligare. Någonting som är väldigt, väldigt viktigt. Precis som Frida sa så började vi med 50 barn. Vi är ett år senare, har 300 barn i veckan. Så det är mycket att arbeta med, så att säga. Och någonting som är väldigt viktigt, det är att vi vill expandera med våra klasser. Och framförallt ha öppet på helger, då många av de här barnen som kommer till oss blir utsatta för diverse olika typer av våld och övergrepp. Det är mycket droger och alkohol involverat. Och någonting mer som vi vill utveckla som är verkligen prioritering just nu är våran shuttle service som vi kallar det. Det är en buss som åker och plockar upp våra barn varje dag och lämnar våra barn varje dag. Så en säkerhetsskäl. Och för att vi vill att alla i hela landet ska ha möjlighet att komma till oss. Och det finns väldigt många hål att lägga de här pengarna. Det är helt otroligt. Och det är ett livsprojekt. Så att, ja, det finns väldigt mycket att göra. Tack. Tack. Och så sist här. Om man nu är intresserad och nyfiken på att läsa om vad ni håller på med, vad besöker man för webbsida då? www.project
www.hellqvist-playground.com. Och jättegärna, läs mer om vad vi gör. Sprid vårt ord. Vi arbetar för barns rätt till lekaktivitet. Jätteviktigt. Och följ även vår Twitter, ProjePlayground. Och vi har en blogg också. Så där får ni se vart allting hamnar och vad det är vi gör, dagliga arbetet. Så att, följ oss. Jättetack. Jag och mina kollegor från butikerna vill tacka er jättemycket för det här samarbetet. Tack så mycket. Tack. Nu tycker jag att vi sätter igång med visningen. Let the show begin. Tack.